Allmän metod för division av bråk. Det finns en allmän metod som man kan använda när man dividerar bråk. Den bygger på det här. Tänk dig att du ska utföra divisionen. 3/7 dividerat med 2/11. Du ska göra dem liknämniga. Båda nämnarna är primtal, så du kan inte förkorta utan måste förlänga. När nämnarna är lika innehåller de exakt samma primfaktorer. Eftersom de inte har några gemensamma primfaktorer nu och båda är primtal är alltså det enklaste bråken med gemensam nämnare du kan hitta då. Du får om du förlänger varje bråk med det andra bråkets nämnare. Så, vi förlänger första bråket med andra bråkets nämnare som är 11. Så vi multiplicerar 3 × 11 och 7 × 11. Då får vi 33 delat med 77. Och så andra bråket förlänger vi med första bråkets nämnare. Så vi multiplicerar både täljaren och nämnaren med 7. Då får vi 14 dividerat med 77. Nu kan du skriva divisionen så här istället. 3 × 11 dividerat med 7 × 11 dividerat med 2 × 7 dividerat med 11 × 7. Så vi får nämnare som är 77 på båda bråken. Men täljarna blir förlängda och då blir det 33, 77 delar delat med 14, 77 delar. Då får vi 13 delat med 14. Eller förlåt, 33 delat med 14. Så 33, 14 delar. I avsnittet om innehållsdivision av bråk konstaterade vi att om nämnarna är lika behöver vi bara dividera täljarna med varandra. Så vi får alltså kvoten 33, 14 delar. Titta på det här lite noggrannare. Varifrån kommer 33 och 14? 33 och 14. Så. Vi får dem när vi förlänger bråken och vi ser att 33 är täljaren i första bråket gånger nämnaren i andra bråket. Så 3 gånger 11. Och 14 kommer från nämnaren i första bråket gånger täljaren i andra bråket. Då får vi 2 × 7 är lika med 14. Så här kan man se det lite komplicerat. Det här kan användas vid alla bråkdivisioner. För alla bråk gällande följande A, B, C och D är vilka heltal som helst som är större än 0. Så A, B dividerat med C, D, då får vi A gånger D dividerat med B gånger C.